Ja, i regn en fredag, ovanlighetens skull, podd nummer 123, den 22 juli. Regnar hos dig, Fredrik? Ja, det regnar och blåser. Om jag har räknat rätt så tror jag det här är tredje podden med regn av 123. Ja. Så det brukar inte regna på fredagar, men nu gjorde det väl det. Det gör det. Efter den här veckan kan man säga att det känns ganska skönt då. Ja, visst är det väl så. Bredvid några hällristningar i Tanum här på västkusten. Det, liksom, det har precis slutat regna, så just nu är det uppehåll. Men det ångar ifrån skogen. Det är fräscht och friskt och härligt. Det kom rejäla mängder med regn förut. Ja. Så att det är nog ingen som sörjer över den här regnskuren. Svängde du in på vägen mot Bullarn då, eller? Ja, i princip tror jag att jag gjorde mestan här. Då är du nära vedproducent. Som man kallar sig. Ja. Jag har inte pratat med honom, men jag ska boka en tid med honom, för det, han håller ju på med en väldigt extremt intressanta grejer alltså. Han bygger en egen biokolpanna för att göra bio, eller för att göra grillkol kan man säga då. Fast det är ju, biokol. Så jag tänkte jag skulle försöka åka ner till honom. Jag var besökt han en gång och det är en människa med många häftiga idéer och järn i elden, så det kan bli kul. Tänkte skriva om det sen på Sågsvården. Ja, men det ser vi fram emot, för att det är ju rätt kul. Nej, han är ganska aktiv, han skriver mycket och visar mycket bilder på det han gör. Han är händig och testar och grejer väldigt mycket. Det är kul att följa. Ja, definitivt. Och speciellt han, nu då när han fastnar för det här med att sälja grillkol. Mm. Han gör ju ved normalt sett och säljer till främst tror jag göteborgare. Men nu har han hittat en affär i grillkolen också. Och det gick fort kan man säga. Ja. Så en strykande åtgång på det han lyckas göra. Och det är ju, jag tycker det är hur häftigt som helst alltså. Och nästa steg blir biokol då, eller vad kan det bli tror du? Ja. Det kan det bli. Han kan ju sälja grillkolen som biokol. Det går ju att gräva ner den också. Ja, precis. Faktiskt. Det har väl gjort i tiotusentals år. Men på tal av tiotusentals år, nu är inte de så gamla här, men hällristningarna som är här. Det finns ju mycket hällristningar i Tanum. Här är en liten häll som jag är här. Den är inte stora. Det finns ju ett helt center här med massor med kompetenscenter och hällristningar, och de har byggt upp lite gamla byggnader. Det är jätteintressant egentligen. Men jag kikar lite grann på de här och de är ju rätt lik de flesta hällristningar man ser. Det är båtar och spjut och erigerade män och lite annat här. Men det är ingen skog. Jag har aldrig sett någon sån här hällristning där man avbildar skog. Alltså man avbildar ju skogens produkter i form av skepp som är byggda av trä och pilbågar av trä och spjut av trä och så vidare. Och det är ju egentligen samma. Jag har varit nere i Frankrike på såna här grottmålningar. De är ju ännu äldre, de är ju helt makalösa egentligen. Och man har ju inte avbildat liksom miljöer, utan man avbildar ju produkterna i. Ja. Det är rätt intressant faktiskt. Ja. Och skogen har ju liksom, den har varit antagligen som självklar, eller som självklar del av livsmiljön, men det är inget man har ritat av. Även sen så kan du ha en fysisk faktor i det också. Att det är fruktansvärt jobbigt att hugga. Så man skippar skog. Det var så jobbigt. Det var för jobbigt att göra landskapsmotiv på den tiden, som man fick liksom ta precis. Det viktigaste i livet. En båt gör du, inte mer. men det är ju intressant att fundera över hur det ser ut idag. Idag är ju skogen någonting som miljö betraktat ges mycket uppmärksamhet. Utav både de som äger skogen, men många som inte äger skog men som tycker om den eller har ett förhållningssätt till den på något sätt. Ja, visst. Det är faktiskt intressant. Ja, och det går ju att koppla faktiskt. Det var ju DN hade ju en artikel, det var väl nu i veckan, som tog upp någon studie i USA där de hade studerat fossilt pollen från träd för sen istiden tillbaka, när istiden släppte. Ja. Och det var ju, jag tycker det är lite intressant faktiskt. Det växte som attan även då. Ja,
Ja, jag har inte läst den rapporten eller studien, men det har varit mycket diskussioner om det på Twitter och andra ställen. Ja, Sverige. Den har ju fått hutlöst med kritik. Har den ju fått. Ja. Och det är ju, jag tycker det är ganska tråkigt. Jag tycker man, kan man inte vara lite mer pragmatisk och lite mer vetgirig? Det finns ju saker att lära sig troligtvis ända tills man trillar upp in. Är det så? Ja, men, ja, på något sätt så är det väl det. Jag vet inte, det, när man läser rubriken av det så visar den väl liksom någonstans att skogen har byggt upp kolförråd ända sedan istiden och fram till nu i princip, eller i alla fall fram till man koloniserar människan koloniserar den och börjar på att avverka omvandlet till åkermark och annat då. Ja. Men nej, men det är liksom, jag tycker den här kol-diskussionen som är ganska het just nu, den blir väldigt enahanda eller blir väldigt polariserad, precis som allt annat som har med skogen att göra. Det liksom tenderar att bli det. Antingen, ja, och liksom alla förenklar sina, man förenklar de argument man argumenterar emot på något sätt. Va? Ja, men tar du skogsbruket så deras argument är att vi måste bedriva ett skogsbruk mot det man då tror mot sådana sidor att vi ska inte beskriva skogsbruk. Det är liksom väldigt banaliserat på något sätt. Så. Ja, det, jag håller med. Det är väldigt tråkigt för jag tror att man skulle kunna mötas väldigt enkelt på mitten. Eller? Jag tror att det finns väldigt lågt hängande frukter i det här som det man skulle kunna. Alltså jag tänker lite på Sveaskog om man tittar på vart de är på väg eventuellt då. Ja. De förändringar som de har gjort. Det är ju lite åt det hållet. Ja, men höj slutavverkningsåldern, fokusera på att odla timmer och vet jag inte specifikt om Sveaskog är inne på det, men jag har en känsla att de är på den fronten också, att minska gallringsintensiteten som man håller upp i yrkesrådet. Så. Alltså de enkla åtgärderna behöver ju inte, det handlar ju inte om hyggesfritt eller inte, eller kalhyggesbruk eller inte, utan handlar om att odla mer skog på samma yta under samma tid. Tjäna mer pengar över tid. Mer kol. Och tjäna mer pengar över tid. Man odlar mer timmer. Ja, precis. Vilket ger mer inbyggda produkter och så vidare. Då. Och det finns väldigt lite motsatsförhållande. Det enda liksom motsatsförhållande är att du får inte ut lika mycket massaved och lika stor virkesvolym kanske. Man kanske måste minska avverkningen något under en övergångsperiod. Ja. Nej, det är väl där vi står och det är väl där vi har snackat om här i podden i över ett år. I några år. Ja, precis. Nej, men jag håller med. Det är ganska tråkigt. Jag tycker att det ska bli liksom så otroligt polariserat som det blir. Och det är, jag tycker det symboliserar väldigt bra det som vi kanske gjorde med en höft för ett och ett halvt år sedan när vi gjorde den här, fick våran tecknare till att rita två skyttegravar och slaget om skogen. Ja. Vi är ju faktiskt kvar. Ja, men det är ju precis det. Jag har nästan blivit ännu värre. Ja. Och skogsägarna är ju någonstans i mitten. Det är en del skogsägare väljer att ställa sig på den ena sidan och några är lite nyfikna på den andra sidan. Men de flesta skogsägare har liksom varken ingen anledning att ge sig ner i något på skyttegravarna och slåss. Utan nej, jag tror inte det. Borde ju liksom se sina möjligheter någonstans då. Ja. Men det har vi kanske pratat färdigt om just nu. Ja, men jag tror det är viktigt att trycka på det. Det är viktigt att tänka på det. Man behöver inte kanske agera så mycket, men väck tanken. Fundera på det. Ja. Ja. Så, och sikta på att bli en timmerodlare är nog inte fel, oavsett läge framgent skulle jag tro. Nej, jag tror att det är bra. En annan sak som jag tycker att man borde fundera över, som jag aldrig har sett någon som har ifrågasatt riktigt, det är ju det här liksom beräkningsmodellerna som används i skogen, som jag tycker kan vara rätt sjuk, för det är när man räknar ut värdet av någon slags skogsskötsel framåt, oavsett om du planterar en ny skog eller om du köper en skog och räknar åtgärder framåt, då räknar man en kalkylränta. Alltså först så använder man för en eventuell framtida gallring om 5 år till exempel, och en slutavverkning om 35 år, så använder man dagens virkespriser när man räknar om. Mm. Och det är väl tyvärr, som det har sett ut historiskt, inte fel. Men det borde vara vansinnigt att göra det. Vad är hönan och vad är ägget kanske? Ja, precis. Vad är hönan och ägget är då. Mm. Och sen så minskar man virkespris. Man använder dagens virkespriser för pengar som kommer om 10 år. Så minskar man dem med en kalkylränta. Alltså att
man räknar realpriser baklänges på något vis då. Så det blir ju, gör ju att allt som kommer långt bort i tiden framåt blir väldigt lite värt jämfört med det som kommer nu. Ja. Så en tusenlapp i gallring om 5 år blir ju skitmycket värt jämfört med pengar från en slutavverkning om 40 år då. Ja. När man räknar på det sättet, när ja. Inte virkesvärdet stiger. Nej, precis. Och jag tror inte det finns många marknader eller branscher som räknar på det sättet. Ja, men om Volvo ska bygga en ny bilfabrik och lista ut hur mycket man ska få ut för bilarna om 10 år, så utgår man väl inte för dagens pris och räknar ner priset på det med kalkylränta. Gör man det, tror du? Det känns väl inte så. Någonstans. Nej, och man gör det ju definitivt inte med löner och andra kostnader, för de räknar man ju upp med inflation eller KPI. Ja, visst. Men däremot när skogsbruket räknar historiska virkespriser, då räknar man ju aldrig om till reala termer i Sverige, utan då jämför man ju, priset är högre än någonsin. Det var bara 180 kronor kubiken på 60-talet. Ja. Eller på 70-talet någonstans. Va? Då liksom, då har man glömt bort det helt och hållet. Så det är ju lite enahanda. Ja, det är väl lätt att bli konspiratorisk när man sammanfattar det eller så. Ja. Nej, men det är ju ett ogrottat hål på något vis, det här med skogsekonomin. Det skulle vara väldigt kul att grotta vidare den här frågan, inte vi ska göra någonting grej på det nu i höst kanske. Vart kommer det ifrån? Från första början, alltså det är så liksom oifrågasatt, för det är alltid med i alla utbildningar med skogen. Hur man räknar, så räknar man med räntefot och räknar fram nuvärdet på saker och ting då. Nuvärdesberäkningar. Och det skulle vara jätteintressant dels att veta hur ser det ut i andra marknadsområden och branscher. Jobbar man med nuvärdesberäkningar på samma sätt? Och vad skiljer och vad är lika? Och vart kommer det ifrån? Kan man tänka på annat sätt? Det är ju väldigt intressant då. Ja, precis. Det får vi gräva i. Ja, nej, men definitivt. Det får vi göra. Något för hösten. Absolut. Vad tror vi om hösten annars då, Torbjörn? Ja. Ska vi... Har du polerat kristallkulan så du ser tillräckligt djupt i den, eller? Eller har du tagit fram backspegeln? Nej, jag vet faktiskt inte riktigt. Men nu börjar det faktiskt bli dags. Och även om vi står här och det är sommar, kanske regnar just idag. Men annars så är det ju så att det kommer ju en höst och det är valtider. Det borde väl kunna spela in lite, tänker jag. Ja. Men sen marknadsmässigt så ska det väl bli ganska intressant att se vad som händer. Ja, det ska bli intressant. Jag har försökt att kika. Det har kommit en hel del delårsrapporter nu. Veckan som har gått. Stora Enso kom idag. Och ja, Södra kom idag också. SCA kom idag, okej. Hur såg den ut? Den har inte jag sett. Nej, jag har bara sett det i flödet att det var troligtvis rekord. Jag har aldrig nog varit högre, tror jag. Nej. Det var samma bilder ur Korsnäs och Södra, tror jag. Stora Enso var nog också rekord, men det var något lägre än vad analytikerna förväntade sig, så börskursen sjönk med sten. Men det stora tyckte det var bra. 16% rörelsemarginal. Men om man försöker titta vad de skriver om liksom framtiden, så tror ju bilder ut Korsnäs tror ju på stigande massavedspriser i Europa framöver. Ja, alltså de tycker att det är tråkigt, gissar jag då. Det är inte bra för dem. Ja, de konstaterar det. Nej, det är det säkert inte, men det var ganska värderingsfritt, men de bara konstaterade att kostnadsökningen, inflationstrycket uppåt på kostnadsöktrycket planar ut, men de tror på fortsatt ökade massarbetspriser i Europa, skrev de någonstans då. Och sen om Sverige är med i Europa eller inte i det sammanhanget, det återstår väl att se då. Ja. Men Stora Enso skrev någonstans att de har ju så mycket egen skog, så de har ju kontroll på sina inflationsdrivande priser. Mm. Underförstått att ha kontroll på virkespriset då. Alla skriver ju att marknaden är stabil eller stark för deras produkter, oavsett om det är kartong eller massa eller trävaror. De ser tidiga indikationer på nedgång på vissa produkter, men från väldigt höga nivåer, så att det är fortfarande väldigt bra lönsamhet då. Och fortfarande stora efterfrågan. Så det känns ju inte som att det är någon liksom ko på isen riktigt när det gäller marknaden för skogsprodukterna. Stora Enso lyfter faktiskt upp trädelarna, pekar ut den franska marknaden, speciellt intressant där de har stora tillväxtförhoppningar i träbyggnation då, på KL och LVL nämner de Stora Enso. Ja.
balk utav plywood. Det har vi pratat om förut, att det känns, jag har inte belägg för det, men det känns som att Stora Enso håller på att göra någon resa, intern resa av sällan skådat slag. Ja. Det är lite, ja, jag vet inte riktigt vad man ska säga om det. Känslan är att de håller på med en omställning. Och där trä troligtvis kommer att vara en högst betydande del i deras affär, tror jag. Ja. Det är tillsammans med de här engineered cellulosa products, kan man säga så. Ja. Det kanske var ett nytt ord. Nej, men, nanocellulosa och allt vad det kan vara. De verkar ju satsa stenhårt på det. Lignin satsar de hårt på. Det har de ju produktifierat. Så där är de ju på banan med fysiska produkter som används till lim till exempel i skivmaterial. Testar de ju på stor front. Ja. Och nu ska de även inleda samarbete tydligen med Northvolt för att ta fram kol till deras, eller grafit eller bit till deras batterier ifrån lignin. Ja. Så det är ju spännande. Ja, definitivt. Jag kan inte sätta fingret på det. Jag har inte riktigt, utan det blir att man blandar, man sammanfattar en massa olika information man får. Men då känns det som att Stora Enso är inne på någonting, på väg in i någon framtid som de tror på. Och det känns som att det är olika typer av trävaror och sen så är det förfinade, högförädlade produkter från massaindustrin, kan man väl säga då. Ja. Både cellulosa och lignin och allt vad det nu kan vara. Ja. Och det där är ju faktiskt ganska intressant. Det där har de pratat om nu i över 10 år ju. Ja. Det här med nanocellulosa och det ska bli batterier av trä och allting sånt. Men det har inte riktigt lyft. Ja. Frågan är i alla fall, det är Stora Enso som kanske går i bräschen nu då. Ja, det verkar som att det rör på sig lite mer i alla fall. Ja. Men en annan sak man kan reflektera över här när det gäller vinstnivåerna på bolaget, så Stora Enso hade en rörelsemarginal nu på 16,5%. Jag vet inte om det var på EBT eller om det var på operativ rörelsemarginal. Och som de är jättenöjda med och som är rekordhögt då. Och då är det så att Stora Enso har ju mycket skogsindustrier i andra länder som köper råvara i Finland och i Österrike och lite vartans Tjeckien. Ja. Så de ligger ju inte riktigt på den rörelsemarginalen som de svenska bolagen, SCA eller Södra exempelvis då, som har rörelsemarginal över 30% då. Ja. Så att det säger ju lite grann om vilken extremt billig råvara de har, de svenska skogsindustrierna fortfarande. Ja, nej, men definitivt. Och jag tror att det där är ju en av de stora grejerna som skogligt intresserad ur ett svenskt perspektiv man vill vara med och diskutera lite. För jag tror, där är vi lite fel ute nu. Och jag kommer ihåg så väl, jag gjorde en artikel om Essity för några år sedan. Att de planerar att göra toalettpapper bland annat av halm. Mm. De har ju ställt om en massafabrik i Tyskland för att använda halm, alltså ettårsgrödor, för att göra toalettpapper. Och då pratade jag med SCT i några omgångar där och fick lite material från dem och så. Och då, jag tycker att det öppnar sig liksom helt ny värld när man fick reda på lite mer saker där. Jag tycker att det är otroligt intressant alltså. För de hade ju satt sig ner och så hade de tänkt, hur ska vi liksom fortsätta och tjäna stora pengar på toapapper? Mm. Och en väg hade ju varit att gått från premiumpapper och tagit det till en ny nivå och till slut kanske hamna på 10 mjuka lager på toapappret. Så det skulle bli extra mjukt att torka sig. Men då har de kommit fram till att det här håller ju inte. Det går inte att bulka sig fram på det här viset. Utan de tror ju stenhårt på att marknadsföra sig som att du torkar dig där bak med ettårsgrödor som är helt okej liksom att göra. Så tror de att de kan göra en affär på det och tjäna ännu mer pengar än att göra 10 lagers extremmjukt granmassa skithuspapper. Och jag tror att det där är ju rätt. Jag tror att är det något nyckeltal som skogen skulle ha egentligen, skogsindustrin, så är det ju vinst per fub. Ja. Det tror jag inte de har.
Eller tror du det? Ja, det beror väl på i förädling vilken... Per Fubb alltså. Ja. Ja, nej jag tror inte att det... De har väl förädling per... Per krona, per investerad krona eller per krona som man lägger i kostnader eller inköp. Kan man, måste man ju ha som nyckeltal givetvis. Och det är klart, har man låga priser per fubb så ja. Kanske förädlingsgraden blir hög då. Ja, ja visst. Nej, men jag tror att för, vi har nu de här, ja, de globala stora spelarna i politiker. I, ja, det börjar ju synas även i USA nu med klimatfrågan. Och du har EU som jobbar hårt med klimatfrågan. Och troligtvis så kommer vi ju att hamna där. De kommer ju att fasa in oss i att det kommer att vara... Du kommer att kunna sälja produkter i framtiden på att vara riktigt klimatanpassad. Ja. Och det är ju då du kan plocka ut stora vinster i framtiden om du kan visa på att du har en otroligt bra produkt för klimatet. Och att då bara gasa och som i Sverige just nu att bli arg på dem och säga att men vi måste ju få avverka mer. För ja. Att vi ska göra mer... cigarettpapper till Kina, mer toapapper till Kina. Jag tror att det är helt fel väg. Och det är ju där jag tror Stora Enso, jag vet inte, jag har inte belägg för det, jag kanske får äta upp det, men det gör jag gärna i så fall. Men det känns som att de har på något vis sett det här och försöker. Och... Det är ju ingenting de, det är ju ingenting de kommunicerar på det sättet, men tittar man på hur de... Vart de finns med, vilka sammanhang och vilka de, ja, hur de uttalar sig som bolag till exempel då, i debattartiklar och annat. Eller rättare sagt hur de inte uttalar sig i debattartiklar, så får man väl läsa mellan raderna. Men ja. Idag senast, eller häromdagen så var SCAs vd ute i debattinlägg om att vi måste bruka skogen för klimatets skull. Vi måste, och att bruka skogen för klimatets skull, det betyder ofta att vi måste avverka lika mycket som idag eller kanske ännu mer. Ja. Brukar det mer intensivt och sådär va. Så att, Nej, jag tror att de har tagit en annan position helt klart va. Det blir spännande att följa det och se vart det tar vägen. Ja. Om det blir någon tydlig skillnad eller inte. Ja, precis. Jag tror det. Annars, om vi ska se kort mot höstkanten här. Jag känner att jag har en lite så här dyster spaning som jag vet inte om man ska prata om det egentligen. Men det känns som att om du tar det på den privata sidan och privatekonomin nu med inflationen, så känns det som att det kan bli ganska så kärvt direkt nu efter sommaren. För har man gjort minsta resa och varit ute och förlustat sig nu i sommar, så har man märkt att det har blivit fruktansvärt mycket dyrare. Menar du? Ja, så det känns ju som att vi svenska folket har ju liksom gjort blås ut på våra bankkonton, och att slutet av augusti, september där, inte köpkraften kanske inte är jättestor då, jag vet inte, men det känns lite så. Lagom tills det dunkar in en räntehöjning till i september. Ja, kanske. Så. Antagligen. Ja. Men, nej, det blir ju... Men det är väl, du la upp en artikel eller en tråd på Skogsforum och la upp en recension eller en kommentar om Cervenkas bok. Det tycker jag var rätt intressant. Jag har inte läst den själv, men jag ska göra det för jag blir nyfiken. Jag har läst hans tidigare om bank och valuta. Ja. Han förklarar saker på ett ganska lite humoristiskt, lite skrämmande och lite ändå ganska begripligt sätt. Ja, absolut. Jag kan ta med boken. Vi ska ju träffas nästa vecka. Kan du låna den? Ja. Jag har läst den om två gånger. Om vi hinner läsa något då. Ja, nej, men jag tycker det är ganska intressant. Eller ganska intressant, det är mycket intressant. För jag tror att han är otroligt påläst, den här mannen. Ja. Det märks ju att han har ju källhänvisningar. Han skjuter ju inte från höften någon gång i det han skriver. Utan det finns ju liksom belägg för det mesta. Och lägger man ihop ett och ett så är det ju klart att då ser det inte speciellt bra ut. Det känns ju lite som, ja, om man ska förenkla det så kan man väl säga att det stora problemet är ju att politikerna och riksbankerna, centralbankerna runt om i världen har ju gynnat kapital, kan vi säga så? Ja. Alltså har du mycket kapital så betalar du nästan ingen skatt, och i kombination med nollränta och spekulation på både börs och fastigheter, så har ju de som har vågat och känt på sig att det här är ju någonting att dra nytta av, de har ju tjänat något så hejdlöst mycket pengar
Så det är ju helt otroligt. Ja. Och det är som ett, det kan man säga vad man vill om. Jag tycker att det är inga fel att tjäna mycket pengar på ett läge som är som det är. Det stora problemet är ju liksom vad som händer i det stora hela. Just med att du har, det premieras snart inte längre att jobba vanligt hårt arbete. Hårt arbete och produktion. Ja, precis. Och vad händer? Jag vet, jag skrev det i artikeln. Vi kan ha en kille eller tjej som är född 2004 när den här nya lagen om obligationslån trädde i kraft. Som gjorde det ännu lättare för bankerna att skapa lån till kunder. Var man född 2004 så satt man i sandlådan vid finanskrisen 2008 och sen så har allting bara gått otroligt bra. Och väldigt många av de här som är födda 2004, där de siktar in sig på nu när de ska ut i vuxenvärlden, det är att bli miljonärer så fort det går på börsen eller med fastigheter. Ja. Och jag tror inte, det blir inte bra alltså. För det här vanliga hårda arbetet, starta företag som gör bra produkter, bra skit helt enkelt, det är ju grunden i allt, eller hur? Ja, men det är ju någonstans måste pengarna komma ifrån från början. Ja, visst. Nej, men att bli miljonär på börsen med fastigheter kan ju vara lite utmanande just precis nu, minst tänker jag. Ja, det kan det kanske vara. Men också lite det här att baksmällan som blir efter den här corona-ekonomin där man har pumpat ut såna enorma mängder med stimulanser och pengar och hållit låg ränta och annat. Alltså någonstans, det finns ingen gratislunch, så brukar man ju säga. Alltså någonstans ska ju liksom saker och ting antingen betalas tillbaka eller luften ska ur på något vis. Ja. Så det var det han pekar lite grann på också. Ja, om jag har ursäkta, om jag har förstått det rätt så var det ju så att finanskrisen 2008 var ju extremt farlig, kan man säga. Det höll ju på att gå fruktansvärt illa med ekonomin då. Och det världens centralbanker och politiker gjorde runt om i västvärlden främst, det var ju att pumpa ut pengar. Ja. Och rädda, alltså stödköpa saker så att det höjdes och fortsatte. Och det fortsätter man ju fram till 2019 någonstans där. Då var det ganska intressant, för då satt de och diskuterade de här G8 och World Economic Forum och alltihop. Då satt de och diskuterade hur löser vi det här skuldberget som har blivit nu. Ja. Nu måste vi börja backa, för annars så blir det inte bra. Och då kom coronan. Då öster de på med minst lika mycket till. Öppna dammluckorna bara. Ja visst, de tryckte ju inte då, för det är ju digitala pengar idag. Men de bara öste ut pengar alltså. Det går inte ens åt papper längre. Nej, det är ju inte det. Jag vet inte. Vi får hoppas att de som är bestämmer och är duktiga på det här, att de lyckas smygvända båten. Att vi mjuklandar, som det heter. Ja, annars saker och ting har ju förmåga att reglera sig själv på sikt, och det kan ju vara både smärtsamt men nödvändigt, så att vi får väl se vart det tar vägen. Ja. Men du, nästa fredag, Fredrik, då står vi vid samma mikrofon. Ja, planera det. Det är kul att se. Då ska härskapet ut på lite vad ska man säga om det? Gubbsemester. Ja, det blir väl lite gubbsemester. Ja, vi ska prova på att fiska lite. Du är invevad i det här gebitet, men jag har aldrig provat att fiska spinnfiska efter liten öring, men det ska vi prova. Fjällfiske. Jag har haft fjällabstinens i flera coronaår här nu, och jag har lyckats lura med dig. Får vi se om vi ja. Men vi återkommer på fredag nästa vecka. Så men det blir ju en spännande podd. Då har vi nog en hel del att prata om. Ja, men det blir kul. Hoppas. Ja, men vi hoppas på ett fortsatt skön och regnig fredag idag då, även om det har hållit upp det här nu, men det kommer nog mer, får vi tro. Ja, men det är bra. Det är bra för växtligheten. Ja, det är skönt. Ha det bra allihop, och så hörs vi nästa fredag från en okänd plats någonstans. Ja, hej då. Det här blir spännande. Ha det bra allihop. Hej då.